Titta här. Bubbens gamla babystrumpor. Bubben! Har du sett babystrumporna? Fan! Och ingen signal ju! Babystrumporna! Jag hann ju aldrig bli klar med dem förrän han växte upp och blev stor och så. Va? Babystrumporna! Vad är med dem? Babystrumporna! Jag vill inte ha några jävla strumpor, fattar du? Kan ge dem till dina barn sen som du får, om du skaffar en tjej någon gång. Jag har inga jävla unga, ingen tjej heller. Jag vill ha barnbarn. Men sluta tjata nu! Jag vill ha! Nej, du får inga barnbarn! Jag vill ha! Det är skitbra mottagning här ju, helt perfekt. Jag vill ha barnbarn, Bubbe. Skitbra mottagning fick jag nu, morsan. Jag är ofrivilligt barnbarnslös, ja. Jag tror att jag skulle vara en väldigt bra mormor. Eller farmor eller så. Jag vet inte. Bubben! Jag kommer inte in genom dörren. Ge fan i den! Jag vill babystrumpor. Nu funkar det.